Ja, Osvald. Ja, mamma. Nu tog at færa. Ja, mamma. Ansa der, Osvald. Ja, mamma. Jeg vet. Kvinnan hon skiten. Kite? Ja. Hon leier mannen i forderv. Fortapelse. Hon leier mannen luks ned i sparstaste helvete. Det var det som hendte pappadun. Ja, mamma. Ja. Og nu skulle vi synja nummer 236. 206. Vet hva gonger han nu? B. Dur. Og nå, kære venner, og nå det nækar som søjan i jar, hever nækar at letja fram fyrir vår Herre. Det nækar som hever synda. Og tog hever finnje okra sjuko. Sjuko. Akkurst. Så nu skal fyrirgevast. Fyrirgevast og grøast. Anker og størst og nekv fyrir Herren. Og minst til at ikke og løyte helter. Jeg har lyst til å turre i hu av venstre hånd. I helvete har vi alle turra hul! Ja, Satan! Hever opptorka tøyre han! Satan! Vi kunne bjerga til! Halleluja! Osvald! Osvald, Herren kallar at det Osvald. Til at vera loftar. Nei, Jo! nei. Nei! Osvald er så ringan rik. De må finne omkring annan. Ti kvinna! God skapte mannen fyrst. Trost du så ikke eisne han ei kunne klara just at luttland mann som Osvald Sterskan. La meg slutte med halvdel. Legg om nå! Satan!
óleikur. Skítin. Vilst. Du lokkar okkum maffa ui forderv. For pilse. Nir ui svartasta helvete. Osvald, hvað það du gert? Osvald, du sitter og jeg får ikke sagt hva du gjør. Heldur ikke jeg. Du sitter og svansar til. Svansa til mamma. Osvald! Hei mamma. Hva gjør du, Osvald? Jeg i neten nå. Altså, hvarjon hikker du at internett nå? På hundar. Hundakapping. Der så regner og noe klippter og nossler. Det må være ångstens her. Her pillarer. Stendur av danskon her, og kort pillen til modige menn. Ja, stendur her. Den magiske pille, når intet annet har givet bonus. Så stendur her. Den magiske superpille. Den vil gjøre deg dristig nok til at søke kontakt med den perfekte kvinne. Perfekte kvinne, ja, det der. Ja, der han. Så leis. Her kan man kjøpe pillarer. Pillarer. Hej. Här var tid några pillarer. Och så ställde höra bara att pannan jag med. Torsa för helvete det här. Pillarer.
Jeg mangte piller her. Jeg mangte jeg skal fisk. Ja, det er bare få en sånn her piller som de tar ved her nord. Men hvor fan sier du stedet på den veien? Jeg bare gjør mannen opp og tar gruppen av noen. Elmar, vi Elmar for å vise som sol i Matildo. Elmar, her tog det etter venner i mannen, og fær så inn her som Matilda. Hej. Hej! Hej, först till Matilda. Ja. Ja, jag fick bara till Rejhusen här så Ja. jag har köpt poppers. Så. Ja. Och för hoa alltså. Det så fick jag bara till Rejhusen där så. Och ja. Ja. Alla är. Kustan her. Reia huset, ja. Sitta bilen her, så känner kött. Så lejs. Den snabb upp. Såna så. Och så hittar här. Ja. Så det är spännande. Hon känner på så. God morgon. God morgon. Vad med sin dra vattnet? Ja. Alltid gott med sin dra vattnet. Ja. Så där så. Sätter ganska inte fram. Ja, det är 3 S-ene. Ja, 3 S-ene, ja. Tre. Och Och sele. jag kör inte, ja. Och spekl. Speckle. S. Ja. Så är det bara att köra dessa stången här nere. Och hämta pinnen fram. Ja. Och så är det bara jag hittar och så framåt. Ja. Och så är det till högre här. Ja. Du väl vänta. Så om man efter. Ja. Och så eisne till högre där det kommer om man här. Högre här. Och så ska man hitta en bil där kommer från vänster. Ja. Ja, och Så läser. Du har öliga pena skäckvar alltid. Åh, tack för det. Det är så lite. Så läser. Så är det bara fram. Ja. Och öliga pent har eisne. Har pent. Ja. Och högre efter. Högre. Ja. Högre. Men Så är det lagt fram till kvar man så läcker kläder. Högre efter. Ja. Öliga läcker kläder. Ja. Så efter högre. Och så vänster till kanske skulle vi färre en tur i Kolfjäratunneln.
Kolfjord, fri til. Kvitt her. Til høyre. Tui at jeg halde til at du så forbannet deilig. Hva du i himmels navnet feilt? Konefolk. Ikke snær. Hva snær, ja? Hva så? Det her ikke en type som vi vil ha som konto. Nå, hva for typer vil jeg så ha? Vi det er et respektabelt firma, Osvald. Okkara tjatne kunder er respektabel folk. Og det her, det kan omgående bli en av okkara tjatne kunder. Nå, hva er det? Inte ser man bara vägen i gatan om. Han garanterar hinner med en stakitte. Stakitte? Han är säkert in med en allmöjlig stakitt. Prøv att föreställa dig en sån foragerad andra än samhällare, ja? Ja, men det var vitt bra att säga nej vid en sådan konta. Självt om man hinner med en stativ. Stakitte. Okkara firma hever en profil och en viss standard, ja? Vi har principer, vi har ikke rådla släka och på principerna. Ja, men han är en konte. Alt det principer är det gratis. Nej, alltså, allt kostar väl, sagt han. Ja, nämligen. Hur som sitter vi igen? Ja, du är bättre att förmedla, ha? Så, fan. Så snyggt, alltså. Gåan dagen. Jeg at spyrja om Nej, tror jag väl. Nej, tror jag väl, vi är inte avväg, alltså. Vi tar okkara vi tar stakitter, ja? Alltså okkara profiler passar inte samman med din profil. altså du mener Ja, alltså vi tar principer en etter, og til to hållna vi eisen igjen, men okkara principer og stakitter passar inte samman med din stativ. Kassett, alltså så tar gånger helt säkert jag allt koppar. Hvis du kommer upp ombord, gör något, alltså kanske man draft kapit. Jeg sier at det oingster her. Ja, vel. Nå, men så må jeg bare fære omkring ærestande ved arven. Arven då? Etter om mine 16 millioner som jeg har investera. Men nu är det väl lugga mig. Nej, börja nu. Osvald, vad är det du säger vid en av mannen? Alltså i munnen av så jag hade inte med att du stod och spilte ut en av våra chattande konton. Spilte ut? Osvald är akkurat började, ja. Ja, det är Osvald här i firman här vid onka fördomar. Alla pengar är välkomna. Det är kvitpengar, svarta pengar, homopengar till fullkomna. Det luggar mig inte tjock. Ja, men du säger att... Osvald, inte göra det för skommon tid nu bara, ha? Ja, hvis den kommer hända vägen så kommer vi finna fram några fördomar, några formularer. Hur så vi i principen då? Men säljer vi ut av time nice, ne? Allt kostar, ha? Ja.
Nei, Osvald det är alltid att vara i fylke vi mor. Söjne. Mor. Och bad. Vad Ja? det till gift? Hva færne reker det til? Hei, unge med ikke banne etter okkon. Helvete er fullt av unge mannen som setter seg oppe mot ivervalten. Hva færne snakker det da? Tidlig var synd. Og skom! Dei og domer bojar falskje som tikkon, som svansa på en annan ut. Helvete bytler deg inn. Boisa kon hentene! Tyter ikke kjift! Helvete feiler deg om. Så deg kongamann! Er så skuitfullt av sutta om kongamamon som ønsken legger ui. Jeg vil ikke at jeg ser meg så enda det er i ånden. Oi, ånden. Hei. Har du någon i Harstad där? Är sån kvart på plantagen? Ja. Nei, hon er lett. Du er så ytla færen av synd og søtt. Det er ikke sunne kvalt. Det er frutja kvalt. Ja, okej. Fyra bitar. Nei! Vi tar a bia fyrir digon! Færne ikke bia! Færne til! Kraften jo!